Vad en källa, ett källmaterial till historien är, det beror på vad man vill veta. Dokumenten, bilderna eller föremålen måste kunna vittna om det man vill veta. Historiskt källmaterial brukar delas upp i kvarlevor och berättelser. En kvarleva kan sägas vara ett direkt resultat av det händelser som man vill veta mer om. En berättelse är snarare ett vittnesmål om det man vill veta mer om. Samma källmaterial kan men behöver inte vara både en kvarleva och en berättelse beroende på vilka frågor som ställs till det. Det är alltså frågeställningen som avgör vad som kan användas som kvarleva eller berättelse eller både och. När källmaterialets värde och relevans ska avgöras inom historieforskningen används källkritiska kriterier, alltså krav på källmaterialet. Källkritik handlar för det första om äkthet att källan inte är en förfalskning. Det handlar för det andra om oberoende, att källan helst ska vara en förstahandskälla och inte berättad eller på annat sätt förmedlad i andra hand. Källkritik handlar för det tredje om samtidighet, att källan helst ska vara tillkommen vid den aktuella tidpunkten och inte långt efteråt. Och för det fjärde handlar källkritik om tendensfrihet, att källan helst ska vara så saklig, så korrekt som möjligt. Valet av att använda en källför medför också att andra källor inte används. Källvalet är ett urval, ett val ur och bland en mängd andra källor. Att välja en källa är därför att välja bort en eller flera andra källor. En källa vittnar och berättar om den förflutna verkligheten med ett visst perspektiv, med ett visst sätt att se på verkligheten. Ett perspektiv är alltså ett sätt att se på verkligheten. En källa kan vittna om hur vissa grupper av människor har sett på, upplevt och förstått en given händelse medan en annan källa från samma händelse kan vittna om helt andra upplevelser och en annan förståelse av det som hände. Hur människor i det förflytna ser på, upplever och förstår konfliktladdade händelser och förändringar kan exempelvis vara beroende av deras kulturella bakgrund, deras ålder, deras position i samhället, huruvida det är män eller kvinnor och vilken sexualitet de har. Det är faktorer som kan medföra vissa gemensamma erfarenheter och därmed vissa sätt att uppleva och förstå det som händer. Historiska källor Historiskt källmaterial skiljer sig på så sätt inte från samtida källor om konflikter i samhället.